ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመ ይጸንሕኩም Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. ሎም ድማ ንመዓልቲ ዝኾንና ህይወት ቃል ምስሓውኩም ሰም ኣንሓውኩም ሰላሐዲን ሒዝናልኩም መጺናን ለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet broder Saladin med broder Sam. ሎም ንካፈሎ ቃል ኣይትጨነቁ ዝብዩ Och dagens ord det är var inte orolig. ኢየሱስ ጎይታ እዩ Amen. ፊልጵ 4:6 I Filippibrevet kapitel 4 vers 6. ድሌትኩም ዘበለስ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ አምላኽ ይፈለጥ እምበር በገለ ኣይትጨነቁ Och det står så här: bekymra er inte för något utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkalla med tacksägelse. ክርስትና በዘይገለ ጭንቀት ዝንበር ትክክለኛ ህይወት እዩ Det kristna livet det är ett liv att kunna leva utan bekymmer. ኣብ ህይወት ዝተጨነቅኩምሎም ነገራት ኩሎም ትሰዓሩሎም ኢኹም Allt som ni bekymrar er i livet det är då ni får förlust. ብሩኻት ኣሕዋተይ እንተ ደኣ ስለ ነገራት ክጭነቁ ጀሚርኩም ምጭናቅኩም ነቲ ነገር ከም ዝስዕረኩም ንኣምበር ከም ትዕወትሉ ኣይገብረኩምን እዩ Så mina syskon, allt som ni bekymrar er i livet, var medvetna att det gör istället att ni blir besegrade i det området. ክርስትና በገለ ነገር ከይተጨነቅና ክንነብረሉ ንኽእል ህይወት እዩ Det kristna livet det är bokstavligt ett liv där vi kan leva ett liv utan bekymmer. ምክንያቱ መጽሐፍ ክዛረብ ከሎ ሮሜ 8:28 För i Romarbrevet kapitel 8 vers 28 ነቶም ንኣምላኽ ዘፍቅሩ ከም ምኽሩ ንተጸውዑ ግና ኩሉ ንሰናዮም ከም ዝድግፎም ንፈልጥ ኢና ኢሉ och det står så här: vi vet allt som samverkar till det bästa för de som älskar Gud, som är kallade efter hans beslut. እንተ ደኣ ኩሉ ንሰናይና ከም ዝድግፈና ንፈልጥ ኮይና Så om vi är medvetna att allt samverkar till det bästa för oss, ስለምንታይ ኢና ክንጭነቕ så varför bekymrar vi oss? ምክንያቱ ኩሉ እንዲሉና För det står allt. ኩሉ Det står allt. ኩሉ Det står allt. ኣብዛሃለኹም ኩነታት ሓሉ እግዚአብሔር ንሰናይኩም ደጋፊኹም Så vilken en situation du befinner dig i, Gud är din stödjare, han supportar dig där. ምናልባሽ ንስኹም ተጋጊኹም ዝኣትኹምዎ ነገር ይኸውን Det kan vara situationer som du har gjort av fel misstag, du har gått in i det. ምናልባሽ ኣብ ሓጢኣት ወዲቕኩም ትኾኑ Det kan vara du har fallit in i synd. ምናልባሽ ብናትኩም ነገር ዝመጽእ ክኸውን ይኽእል Det kan vara saker som har dykt upp från eran håll. ሕጁ ልብኹም ናብ እግዚአብሔር ዳኣጥምትዎ እምበር ንሰናይኩም ክድግፎኩም እግዚአብሔር Så det är nu det ni behöver är blicka på Herren igen. Det står allt samverkar till det bästa då. ምክንያቱ ትዝደለኹም ሞሲ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣቅድመ ኣምላኽ ጥራሕ ይፈለጥ ኢሉ እዩ För det står så här: allt som ni vill låt det endast komma fram i önskning genom bön och åkallan, men bekymra er inte för något. ኣቅድመ ኣምላኽ ንዝተንበርከኩምሉ ጉዳይ ደጊምኩም ከይትጭነቁሉ Så allt som ni har knäböjt er inför Gud för att Gud ska få veta, bekymra inte er över det en gång till. እቲ ኣዝዩ ናይ ክሳራ ጎደና ናይ ጭንቀት ጎደና እዩ Den som vi går mest förlust av det är när vi bekymrar oss för mycket över våra situationer. ምክንያቱ ማቴዎስ 6:27 I Matteus evangeliet kapitel 6 vers 27 ካባኻትኩም ከተጨኒቁ ኣብ ልዕሊ ቁመቱ ሓንቲ እመት ክውስኽ ዝኽእል መን ኣሎ ኢሉ det står: vem av er kan med sitt bekymmer lägga en enda aln till sin livslängd? ዝገርም እዚ ማለት ንዝኾነ ነገር ብዝተጨነቅኩምሉ መጠንሲ ምንም ነገር ኣይትውስኹሉን ኢኹም Så det betyder vad än det är ni bekymrar er för i livet, vilken än det är, kommer ni inte kunna lägga någonting extra till det. ስለዚ ንጭንቀት ዝሃብኩም መን መዓልታት Så de dagarna ni har gett till bekymmer, ናይ ክሳራ መዓልታት እዩ betyder det en förlustdagar. ንዘይትውስኹሉ ነገር ኢኹም ተጨኒቁም Ni oroar er för någonting där ni inte kan ge livslängd till. እምበሽታ ሓጎሱት ጉዳይ ክቀየር ትደሊ ትኾንኩም Så var glada istället om ni vill att saker ska bli förändrade. ስለዚ መታን ብዙሕ ነገር ክትውስኹ ምጭናቕ ኣቋርጹ Så för att ni ska kunna öka i många saker, sluta bekymra er. ዝተጨነቅኩምሉ ጉዳይ መሊሱ ይብእሰኩም ኣሎ መሊሱ ምዕራይ ኣብየኩም ኣሎ ሓቀይ Det ni bekymrar er för, det gör att ni inte går framåt, stämmer det? ምክንያቱ መጽሐፍ ቅዱስ ነጊሩና እዩ ጭንቀት ምንም ነገር ኣይውስኽን ኢልና እዩ Och det är för att Bibeln har redan berättat för oss att bekymmer gör inte så någonting kan bli bättre av. እዚ ማለት ጽቡቕ ነገር ኣብ ህይወትኩም ብጭንቀት ኣይውስኽን እዩ Så det betyder bra saker kommer inte när man bekymrar sig. ንሓደ ነገር ተጨናኒኩም ትፈትሕዎ መስለኩም ይኸውን Ibland ni kanske tror att ju mer ni bekymrar er för någonting att ni kan hitta lösning för det. ኖ ተጨናኒኩም ተኣስርዎ ይኹም Det ni gör är det tvärtom. Ju mer ni bekymrar er, ju mer ni låser fast det. ምክንያቱ ዝተጨነቅኩምሉ ጉዳይ ጭንቀት ኢኹም ተእትውሉ Och ju mer ni bekymrar er över någonting, ni lägger mer bekymmer över det. ቀዳማይ ጴጥሮስ 5:7 I första Petrusbrevet kapitel 5 vers 7 står det så här. ንሱ ይሓልየልኩም እሞ ንኹሉ ሓልየትኩም ኣብኡ ኣውድቕዎ Vers 7. Och kasta alla era bekymmer på honom, för han har omsorg om er.
بقى بعلو قويتا أنا حليلكم كل حليتكم نبيا بقويلكم Så Herren Gud har redan sagt till er, jag har omsorg om er. Kasta era bekymmer på mig. أي تتجنقوا Så bekymra er inte. زحلل لكم Ni har en Gud som bekymrar sig för er. زدقف لكم Ni har en Gud som har omsorg om er. زردأ لكم Ni har en Gud som räddar er. بقويتا دسي ولكم Så var glada i Herrens ställe. نسوكم بلوصات كبرات لكم Ni är värdefulla och segrare. آمين Guds frid.